Längs Sveriges vägar finns det de som jobbar för att få samhällsmaskineriet att fungera. Jag möts av den fruktansvärda stanken, men någon ska göra det. Med trafikanterna, de vill gärna köra om på både innen och på yttersida. Nej! Det var det här jag inte ville skulle hända. Det är 157 minus. Den där går man inte fram och slickar på nu gärna. Ordning och reda, ja, på ett företag. Svenska Truckers, streama nu på Viaplay eller se måndag 20.00 på Viafree och TV3.